Det var väl en bra bit. Återigen ska jag leda genom natten med skön musik och mina iakttagelser om livet. Ja, ni hörde precis Julie and the Monoliths. Finsk musik när den är som bäst. Och Finland heter ju som bekant Suomi på finska. Ja, natten är fortfarande varm, så vi ska försöka svalka av oss här lite med nästa låt.